Ja, finns det något roligare än att packa upp nya grejer inför säsongen? Och 2025 är ju inget undantag. Och vi har nog glädjen att få presentera att vi kommer i år vara premiumambassadörer för Scotty Cameron. Det innebär att vi kommer ha alla deras modeller i lager och för utprovning. Och det är inte många försäljningsställen i Sverige som har det. Så ni är hjärtligt välkomna att testa dem här. Så nu tänkte jag plocka upp de nya Studio Style-modellerna som är helt nya för 2025. Jag har inte sett dem själv än. De är nydesignade, ett välbeprövat koncept som har haft väldigt populär på touren och för övriga rollspelare för övrigt. 12 nya modeller kommer i, som sagt, Studio Style-modellen. Det som är nyheten på dem är att, som då har efterprovats lite både på touren och för andra spelare, en lite mjukare känsla vid bollträffen. Man har satt in en helt ny Carbon Steel Insert, ett patenterat kedjemönster som ska göra att det får en bättre känsla när den lämnar klubbhuvudet. Och som sagt, vi har alla på prov här på Landeryd. Så kommer vi till oss och testa dem, så får du se hur de går. Härligt!